ensamstående mamma säger så här: hur blir det för oss mammor ekonomiskt nu? Vi har inte hört ett enda förslag. Våra barn får det sämst med den politik som förs nu. Vad vill du göra? Jag arbetar med låg lön, 4 barn och lever fattigare varje dag. Ska jag behöva träffa en man för att det ska gå ihop ekonomiskt? Frågar hon. Ja, vad svarar du? Nej, jag hoppas hon kan träffa mannen då, men inte av de skälen. Nu sa hon här att hon inte har hört några förslag. Det är ju faktiskt så att vi har ett antal förslag som också handlar både om de unga när det handlar om jobb och ekonomi och också när det gäller de ensamstående föräldrarna. Det är till exempel underhållsstödet och det är till exempel det vi presenterade idag. En barnomsorg med tider som gör det möjligt också för dem. Det är många ensamstående kvinnor som har väldigt obekväma arbetstider. Så att någonstans måste man väl också kunna säga att en valrörelse i Sverige måste kunna handla om mer än en grupp. Det går faktiskt i en budget och i ett politiskt drömarbete om vilken framtid man vill se. Att både se vad behöver ske för pensionärerna, och de flesta av dem har inga miljoner på banken, de har det tufft. Och att ha insatser för att unga ska få jobb och utbildning, och inte minst för de ensamstående kvinnorna.